Så. Vänta bara. Not now. Jag kör lite SG. Jag får fan inte den här. Ah. Fuck, jag vill ta bara detta där. Jag är sämst på den här skiten. Va? Jag måste få skoja med mig. Jag måste kolla bara. Ja. 4 second. Så tillbaka. Åh nej, inte den här. Den är så jävla jobbig. Och vi är 34 stycken som spelar. The games has begun. Go, go, go! Alltså, därför känns det som att jag inte kommer vinna här. Jag har vunnit Survivor Games en gång. Och det tog lång tid. Med soporna du vet. Ja. Någon ska se så. Nu. Vad du missar. Ja. Nu undrar varför låta till exempel. Nu ser jag för att jag tog mig. Det här är svårt. För det är typ så 30. Det är 18 stycken bara. Det är ganska mycket ändå. Här ska man ganska många med starta så är det nästan bara. Fängt. Gosh. Jag har inte tittat något förrän nu. Och det är typ på skit.
Jag ska dit. Och det är problemet är att det är stort. Många människor. Men härifrån är så jävla snyggt. Fan. Jag får att det var någon bana som de har byggt i Survival. Och det. Och då var det typ sånt här lite överallt. Men alltså, herregud. Det är ju fan mästerverk. Fuck, man har byggt det här. Usch. Ja. Okej. Fuck off. Timmers. Kolla. Först bara mitten, alltså det är helt jävla koko. Sen allt det här. Kolla. Fan, man kommer bygga det här. Och kolla här. Det är så jävla snyggt. Här ska de ha byggt typ så här. Så att det skulle vara en öde stad. Som ingen har tagit hand om på typ 50 jävla år. Bara. Oh shit, där är en kist. Så här högt uppe. Och högst upp på den här så vet jag att det är en kist, ja. No way. Och för mig där uppe ligger det diamantsvärd. Och vi fann det här arbetet med glaset. Jag letar fortfarande bygger utanför. Jag kommer uppifrån. Ja, här är huset. The best house of the map. De har byggt så jävla högt på den här mappen. Det här huset var inte så jävla högt, men det var coolt as fuck. Jag visste att det skulle dö in. Jag tänkte varenda jävla glasbit. Nej. Fan.
Not that tree though. Det går att komma upp. Först där. Först upp här. Sen parkour. Upp här. In här. Sen. Alltså typ tydligt så hittar man en väg. Upp. Där uppe. Här är inte ett jävla skit. Jo, det är inte. Nej, det är inget ett skit. Man kan. If you want to. Wow. Alla de här jävla glasbitarna. Det är glasbitar i serval. Ja, men allt för idag. Åh för fan. Alltså hur kan man verkligen bygga sånt här? Ja, hej då!